Ja, det är bra. Det blir kanske. Oj. Vad? Fan, det var rätt snyggt att ställa på den. Oj. Ja, dock. Det är inte jag som har designat själva rummet. Vänta, får jag säga att det är... Ska vi se, ja, det är André. Nej, Piggy. Är det Piggy? Ja. Jag tänkte som det var typ så här trappor överallt. Fast det är inte en enda släp typ. Nej, ja, då, det är släpsen som saknas. Ja. Jag parar i. Nej! Fan. Vad? Ja. Nej. Tjena. Och så simmar man upp här. Men en lyckad tur där nere. Ja. Oj. Pjong! Ja, men det är fan. Ja, det. Snart klar med mitt hus här. Nej, jag ska. Det är den där skriker fan gå längre. Ja, vänta. Det är massa träd i vägen. Bort. Oj. Det är fint träd överallt. Vad ska man göra nu, ja? Är du klar med ditt hus? Ja. Jag kan, alltså, så att, jag kan så att jag inte få det att se bättre. Det... Ja, du kör en nästan lik, oj. Trappor sådär, ja. Men det ser bra ut. Ja. Du kanske kan köra lite... har du något typ så här, vad heter det? Fönst? Nej, jo, fönst på... Menar du så här? Ja, exakt så där. Jag når inte. Jag är för liten. Ja. Då bara lyft upp mig. Så då. Där, bara en liten skillnad i alla fall. Ja. Måste jag på andra sidan. Ja. Kanske typ. Ja, där byggs det. Jävlar. Längd upp. Längd upp. Vad? Ja, de där var det. Svart om du kör på den. Där. Den här. Den borde jag nog direkt. Du måste liksom bara hoppa. Sådär. Du kanske borde sätta ett nytt par också. Alltså, där. Inuti de dappsidorna. Men nu är det på dem här uppe eller? Ja, vad är det typ? Har du någon cobblestone? Yes. Ge mig. Där, inte så jättemycket kanske men... Okej, det räcker. Anta att du har en crafting table där inne? Ja. Ja. Nu ska du få se på Ernst. Ernst. Nej, inte ens. Ah, du tänker så. Ja, jag tänker så. Ja. Det kan vara rätt schysst, kanske. Ja, får jag med, eller skaffa mig kopplelsen. Om jag har... Ja, jag hade... Så. Jag vill fortsätta bygga lite på mitt hus. Som är fysiskt jävligt ut. Nej men... Ja. Tack. Nej men du, man ska vara ärlig. Ja, men det är jättefult men... Det är det fulaste jag någonsin har sett. Just det, var ju ojämnt här. Nej mitt! Får göra sådär. Okej, nu är alla i alla fall de har löven borta. Gött. Sådär.
Jag har så mycket. Eller jag har oftast vet jag, fullt inventory på mig. Det är jobbigt. Ja. Jag måste lämna av lite saker i skräphuset, ja. Ja, det är bra. Det blir kanske. Oj. De får. Jag tror de spänn högre. Oj. Kan det här bli bra? Det är frågan. That is the question. Vad behöver jag? Jag behöver kobbel. Jag har kobbelstaden i mitt hus om du inte har något där. Ja, jag har ganska mycket. Ja, okej, men då så. Ja, vi får nog sova igen tror jag. Ja, jag går till mitt hus här borta. Så där ja. God natt. God natt. Oj. Okej. Du är för långsam. Men. Oj. Perfekt. Jag vet inte om det kan vara snyggt med sånt. Okej. Okay. Jag tror jag måste göra en så här. Vad heter det? Typ så man kan ta bort ull snabbare. En sax. Ja. En shear. Shear, ja. Oj. En shear. Vi kan börja lite på andra huset. Oj, vänta, hur blir det här nu? Jo, så. Hur kunde han det? Hej, Jocke, mår du bra? Ses på hotell. Nej, jag ska. Vad? En sång som går så som jag har sliterande. Det är en 10-timmars version som jag har lyssnat på. Okej. Stone brick. Oj. Nu ska vi se här. Grön ull, snälla, svik mig inte. Aj, zombie, fuck you. Bumper, bum, bum. Okay. Gör den ändå sig bättre med grönt? Nej, det gör den inte. No. Sådär. Man kanske skulle göra varje sida i en ny färg. Det skulle se väldigt konstigt ut, men ändå rätt. Ja. No. Nice. Nej, vi kör. Nice. Nice. Kör lila tror jag. Sådär. Sin glass har jag inte på mig. Kan jag ha något i huset? Jag har ju miljarders glas. Det är nice. Det är nice. Yes. Mm, 13 glas här. 13, du är fan rik. Ja. Rike man Jocka. Ja. Ja, Charles. Ja, Charles. Så. Och så lägger vi massa ull här. Vilket golv har jag där inne? Det är sånt golv, okej. Vad fan, aha. Åh nej, jag bara 3 kvar, what the fuck? Hashtag what the fuck? Det kan bli nice där huset. På
Och det kan även bli onajs, obra kan det bli. Onajs. Ja. Går vi bort och kolla? Ja fan, jag har ju slut på ull. Jag har ingen mer lila, jag köpte bara 2 stacks av varje. Okej. Men jag vet inte om vi ska vi avsluta här? Ja, det kan vi göra. Ja, för att jag måste ändå köpa mer rull och sånt där, jag orkar inte just nu. Okay. Ja, hoppas ni tyckte det var nice att kolla på mig och Jukka när vi brunkade oss på en väska. Okej. Ja. Nej, men jag länkar in kanal i beskrivningen så får ni kolla in Jukka och så vidare. Ja, och ja, jag länkar in nu. Jag tänkte först säga att jag inte kommer. Nej, men ni får ha det bra, så syns vi nästa video. Hej då. Tjena.